Tiden går fort, Fatmi, när man har roligt, för nu har vi bara ett pris kvar. Ja. Ja. Och jubileets manliga idrottare, det är inte du själv. Nej. Även om du gärna kanske hade velat haft det. Ja, någon gång hade jag väl kanske tänkt mig. Men nu är det för sent för mig och för de andra stjärnorna. Du kanske, ingen comeback i sikte? Nej. Jag bara ska aldrig säga aldrig. Jag ska aldrig säga aldrig, men nej, inte som det ser ut nu. Nej. Det är dags för kvällens sista kategori. Det handlar om jubileets manliga idrottare. Och här kommer de som är nominerade. Jubileets manliga idrottare. Stefan Olsson, rullstolstennis. Tobias Jonsson, längdhopp. Sebastian Modin, längdskidor. Ja, vem ska få kvällens sista pris, årets manliga idrottare? Här har vi de tre som är nominerade och kvällens sista pris går till... Jag ska säga att jag är ganska disciplinerad och gillar att planera och ha ordning på saker. Och sen ganska av och på, tror jag, i det jag håller på med. Att fokuserad och sen slappnar av och tycker om att tänka på annat och ha lite kul. Jag tycker att det är så kul det jag håller på med och att hitta saker att bli bättre i just i skidor. Då. Och det finns ju så många olika saker att göra det på. Men sen tycker jag också att det är väldigt kul att parasporten utvecklas så fort just nu. Det blir hårdare och hårdare, konkurrensen ökar varje år och då gäller det att försöka hänga med och gå förbi. Sebastian är otroligt disciplinerad, målmedveten och beredd att göra ett hårt jobb över tid. Och det är det som tar han dit vart han är idag. Han har ett otroligt pannben, han är modig och de har ett väldigt bra team, han och Robin. Vi har roligt tillsammans och det var väl en av anledningarna till att jag tackade ja till det här, för det är ju ett tufft jobb. Och det är ju mycket träning som ska utföras, för det här är en jävla kör V-stubbe och hård som en sten och han tränar ju som fan. Så det kan vi inte sticka under stolen att det är ju väldigt mycket träning. Jag tränar ju mer nu för fan än vad jag gjorde då jag var själv aktiv. Vinnarskalle. Vad säger du om det? Det tycker jag är svårt att... det får nog andra avgöra. Sanningen ligger lite i betraktarens ögon där, men jag gillar nog ändå att vinna och ibland kan jag nog bli lite irriterad och lite sådär in i mig själv och lite kort när det gäller. Och det kan väl både vara positivt och negativt, men det är nog så jag ändå är när det hettar till. Stort grattis till Sebastian Modin, jubileets manliga idrottare. Jaha, Sebastian, hur är läget med dig ikväll? Jo, det är jättebra såklart. Vad säger du om den här utmärkelsen? Jo, den är ju speciell också på grund av att den liksom sträcker sig över så många år. Så det är lite extra. Hur hårt tränar du egentligen? Ja, det är väl en definitionsfråga, men... Fatmir, han skrattar på... här lite grann. Ja, men jag tycker nog att jag tränar på ganska bra en 20 timmar i veckan drygt. Så. Sen är det upp till betraktaren att avgöra det. Du har ju varit ute och tävlat lite grann. Även om andra paraidrottare har fått ligga lågt med det på slutet, så har ju du tävlat på lite. Vad säger du om slutet här de sista månaderna? Ja, jag tror att det var väldigt nyttigt att få tävla. Det är liksom ändå det. Därför man håller på och sen också att få känna på nivån. Liksom det var ett år in, alltså för vi tävlade nu i mars så var det ju över ett år sedan jag tävlade i paratävlingar för det. Så att nu när vi ska börja tävla, träna igen en ny barmarkssäsong inför Paralympics, så känns det väldigt viktigt. Och så gick det ju
det gick väldigt bra på några lopp, helt okej på några, så att det har fått mycket både positivt och saker att förbättra, så det känns bra. Jag skrattar lite, Sebastian, för att det är alltid den frågan man får som paralympier, så bara med hur mycket tränar du egentligen? Men jag råkar ju veta att du tränar ju minst lika mycket som vilken annan idrottare som helst på elitnivå. Men jag är lite nyfiken på att höra, liksom, du var med och gjorde, skrev historia här för inte så länge sedan, där du var med och tävlade i en, vad ska man säga, inom parentes, helt vanlig tävling då, där andra utan funktionsnedsättning är med. Hur är den känslan nu att ha med sig till framöver här? Alltså jag har ju kört sådana tävlingar när jag var yngre också, och nu har jag kört lite en del sådana tävlingar i år, och vi körde i Vasalopp också, men alltså egentligen så jag tränar ju väldigt mycket med de här personerna, eller en del av dem hemma och sådär, så på ett sätt känns det inte så speciellt, men sen ska det väl göras på papper också i officiella sammanhang, och det är såklart positivt, men egentligen tänker jag inte så mycket på det, för att det är som att, ja, men alla är positiva, och det är inga som har tycker att det är märkligt att jag är med, för att jag är ju där varje dag de tränar, så då kan jag väl kanske lika gärna vara där när de tävlar, så nej, det känns såklart, alltså det är ju, så om ni förstår skillnaden där, på ett sätt känns det inte något konstigt alls eller speciellt, men på ett sätt är det såklart också bra, för det ska ändå göras. Men du, det är liksom ändå en historisk händelse såklart, för det visar ju att paralympier mycket väl kan vara med och tävla på samma villkor som många andra. Men så här, var hade du placerat dig om samma regler hade gällt på den tävlingen som på ett Paralympics? Oj, ja, på Sverige Cup. Alltså, det är jättesvårt. Det går inte heller att jämföra, eftersom att man jämför mot dem som då, till exempel i min klass, ser bäst. Och de ser ju inte lika bra som de som är med där. Då. Men alltså, ja, men högt skulle jag ju säga, typ topp 10 i alla fall, men ungefär. Men för mig är det mer liksom att jag tror att ju hårdare vi tränar och ju bättre idrottare vi är i Paralympics, så blir det mer naturligt för folk att ta med oss. För att, så tror jag att alla fungerar. Att ser de att de här åker fort skidor eller simmar fort, så tror jag det blir lättare för folk att ta med oss. Och man blir liksom automatiskt mer positiv till oss. Och det tror jag att det är våra prestationer som kan visa, inte att snacka massa, utan där måste vi bara träna hårt och prestera bra. Beijing kommer allt närmare, mindre än ett år kvar. Vad kan vi vänta oss då, Sebastian, av dig där? Att vänta sig ska man inte göra någonting, men jag hoppas ju såklart på medalj. Och jag har ju liksom jag har tagit 5 medaljer tidigare, men inget guld, så att det är såklart lite av en dröm. Du kör inte slut på Bryntesson. Han verkar ju trött att hänga på dig. Han är stark nu, så jag tror att många skulle få ett problem att hänga av han faktiskt. Ja, ja. Du, grattis. Du får väl kanske fira tillsammans med Robin då, det här priset. Ja, han har absolut en stor del i det här. Det är många som har det. Men just nu är ju han en väldigt viktig del. Tack för att du var med, Sebastian, och grattis till utmärkelsen jubileets manliga idrottare. Ja, tack så jättemycket.